Martin? Jag vet inte. Jag heter också Martin. Ja, vad ska ni sjunga för någonting? Vi ska sjunga You Can't Put Your Arms Around a Memory. Och vem har gjort den då? Johnny Sanders. Varför då? För att han tyckte det var en bra låt. Bra! It doesn't paint it dry. All the smart boys know why. Jag tycker att vi köpte den.